som åker skidor. Ha så här. Ingen bakåtvikt. Ja? Men gå ner bara. Oj. Oj. Ta inte i för mycket bara. Sätt fart. Hur svängde du? Hur svängde du då? Vet du det? Ja. Vet du hur du svängde? Nej. Du bara svängde? Ja. Oj. Men bara... Ja. Oj. Krock. Kör då. Framåt. Och du svänger också.